Sarah, since when did you start advocating this kind of journalism, huh? You're the one that's always talking about increasing the sales. Yeah, but not this one. Snälla! Men allvarligt! Vad håller du på med? Förlåt, det var bara ett skämt. Ja, jättekul. Det kom och skämt. Det var bara ett skämt. Det var inte så farligt. Jag lovar att jag inte ska göra om så. Gillar inte att du håller på sig där. Okej, jag lovar. Aldrig igen. Gubbe, förlåt mig. Okej.